Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny video. Idag ska jag storhandla. Som ni vet så har jag ju typ så här veckohandlat ett ganska bra tag nu. Och jag är så trött på det att behöva planera och handla varenda vecka. Så jag valde att gå tillbaks till hur vi gjorde förr, då månadshandlade vi ju. Jag har pratat om detta lite i mina andra vloggar, men jag gjorde nämligen så att jag planerade upp mat för hela den kommande månaden. Jag tänkte att jag kunde visa den här videon också så att ni får se hur jag har gjort om ni inte har sett mina andra vloggar liksom. Men jag har skrivit såna här små lappar i min almanacka, så har jag skrivit lunch till Sebbe, lunch till mig och sen då middag och sen om vi vill ha något snacks eller så. Så jag har gjort så på alla veckor. Så har jag även haft en översikt på om det är några dagar vi kanske inte ska äta hemma och sånt här, så kan man ju tänka på det när det kommer till maten. Sen så har jag tagit de här lapparna, sammanställt en hel lista på allt som ska lagas. Under varje maträtt har jag skrivit vad jag behöver köpa för att göra den här maträtten. Och sen då sammanställt en till lista på allt som behövs köpas. Jag gjorde det ganska enkelt för mig. Jag la en beställning online på ICA, så den ska jag alldeles strax åka och hämta. Där jag köpte allt förutom färska grönsaker. För att det vill jag gärna köpa själv i affären, för man vet inte alltid helt vad man får. Ibland får man liksom grejer som kanske inte ser så fräscha ut och som liksom inte kommer hålla så länge. Och ja, jag vill gärna åka till affären och själv plocka upp mina grönsaker. Och det var faktiskt jättesmart, för att jag fick kvittot på min order nu för inte så länge sedan. 08:37 fick jag det. Och ibland är det ju så att saker är slut och sånt, och då kan man ju få en ersättningsvara, men om det inte finns några ersättningsvaror så tas det ju bort helt. Och det hade hänt med en vara, och det var att jag hade köpt hackad fryst mynta, för att jag ska ha det till någonting om några veckor, så jag vill inte köpa färsk. Då kan jag ju se här att oh shit, jag har ingen mynta liksom, så jag har skrivit upp det nu så att jag köper färsk själv, hackar upp och sen så ska jag plantera den ute på balkongen så att jag får mer mynta. Men det var faktiskt jättebra, för att då kan jag ju planera om lite om jag behöver köpa till någonting extra. Men ja, då åker vi till Maxi. Aisa. Aisa. Indies. Indies. Yeah. Alltså jag tycker det är så stelt när man ska hämta och de så här bär in det i bilen, för det är liksom så här. Behöver inte bära in det, jag kan göra det själv. Jag hatar att så här, alltså ni vet, för service. Typ som, jag hatar när man är på restaurang när folk så här ska ta en skaj, och hatar när folk ska så här bära in saker i bilen, för det känns liksom som, alltså jag vet inte, det känns så konstigt liksom. Vi är alla samma människor, varför ska någon göra någonting åt mig? Alltså, det känns liksom som att jag är typ en översittare. Gillar inte det. Jag ska bara byta parkering och så ska jag in på Maxi också ju. Jag tror att det har börjat bli typ så här mitt ICA-kort igen, för ett tag så fick vi avstämningar varenda gång vi handlar, och inte så här delavstämning utan helavstämningar varenda gång vi handlar, och vi har aldrig gjort något fel, det är alltid rätt. Sebbe sa till om det, så var det någon som kollade upp det i kassan, och så gjorde hon någonting så försvann det, men nu har det börjat komma igen, och det är liksom så här, det är aldrig fel, så det är inte därför det blir avstämningar. Skitstörigt. Varenda gång jag handlar, glömmer pantkvittot. Alltså jag gör det varenda gång. Och sen är det inte så att spara det till nästa gång, för jag kommer inte komma ihåg det då heller. Så jag gav pantkvittot till oj, till en som sitter utanför, så han fick det. Och sen, jag fick inte ut den här paletten i vagnen. Jag satte den i rätt sån här, alltså rätt vagnsort, men den här grejen måste vara sönder, så jag bara satte vagnen. Får väl någon få den om de lyckas få ut den. Det gick inte bra idag. Alltså jag är så svettig. Jag har sprungit. Okej, okay, jag tog hissen upp. För att vi bor på femte våningen. Jag tänker inte springa med påsarna.
så många våningar. Jag har sprungit ner, sprungit ut på parkeringen, sprungit in igen 3 eller 4 gånger. Och det är liksom, det är kallt ute. Men det är jättevarmt inne, så nu svettas jag som en gris. Jag tycker att vi börjar med det frysta först. För det här behöver ju infrysa. Fast innan jag börjar så ska jag bara berätta för er hur mycket det har kostat. För att det brukar vara intressant. Jag betalade 1796 kronor för det som jag hämtade. Som jag hade köpt online. Sen så betalade jag 389 kronor för det som jag handlade i butiken. Okej, nu på det frysta. Fryst persilja, sojabönor, någon kyckling, fryst majs, frysta grönsaker, vad är det, broccoli, blomkål, morötter och 2 förpackningar med frysta champinjoner. Vad duktig du är Selma, så hjälper man ju packa upp. Nej, inte bita i påsen, hallå. Hallå, det här är inte kattmat, det här är inte kattmat. Alltså jag vet inte hur det är uppdelat. Men vi har i alla fall 2 såna här jättefranska. Lite dumt att jag gör det här i vardagsrummet. Men ja, det fick bli så. Sen så köpte jag 4 stycken såna här 2 liters kolor. Sebbe dricker cola. Alltså jag är inte så jättemycket för läsk. Jag föredrar att dricka vatten. Men han gillar ju cola. Sen så köpte jag 5 stycken burkar med kokosmjölk. Jag köpte snacks. Så jordnötsringar. Ranch sour cream chips. Sen har vi ostbågar. En sån här jätteförpackning med äggnudlar. Ketchup. Barbecue sauce. Mild kebabsås. Så här hela tomater. Kan konservera det i sås. Svampbuljong. Grönsaksbuljong. Sen köpte jag 2 förpackningar med så här miso. Misopasta. Jag trodde inte förpackningarna var så stora. Trodde bara det var såna små. Citronjuice. Grön currypasta. Vad är det här? Balsamico. Balsamico sås. Eller dressing eller vad man säger. Ugnsgrillad paprika. Så här inlagd. En flaska med sojasås. Okej, här är anledningen till att det blir ganska mycket billigare. För att jag hade köpt fläskfärs. Men jag hade, de jag hade lagt i varukorgen. Alltså det var sådana som var på typ över 1 kilo. Det här är bara 1/2 kilo. Och de har bara tagit 2 sådana. Så det är ju mycket mindre köttfärs än vad jag ville ha. För jag behövde 1 kilo till varje maträtt typ. Så det här är ju jättemycket mindre än vad jag skulle ha. Så det är därför priset har gått ner ganska mycket, för att kött är ju skitdyrt. Ja, så nu har jag jättemycket mindre kött än vad jag hade tänkt att jag behövde. Jag köpte en sån här stor förpackning med ost som jag ska frysa in bitar. Oj, hej. Frysa in bitar så att jag har. Jag tycker det är smartare än att köpa en hel ost, för att om vi köper en hel ost så hinner den bli gammal innan vi har ätit upp den. Men om man köper så här bitar så kan man frysa in några åt gången och ta fram liksom. Så håller osten liksom en hel månad. Mjölkfritt margarin. 2 stycken förpackningar med hummus. Med soktorkade tomatersmak. Jag tycker den är godast. Vi har 3 choklad. 1 Marabou mjölkchoklad. 1 Marabou havssalt. Och 1 Marabou Oreo. Sen så har vi salladsost. Cheddar och mozzarella riven ost. 2 stycken förpackningar med tofu. Sen så köpte jag 3 stycken i kaffe. Det går ju åt här hemma. En stor förpackning med delikatess knäckebröd. Det är mycket att gå igenom. Vi har en sån här stor förpackning med ägg. Sen så köpte jag 3 stycken i mat. Jag köpte en sån här grekisk yoghurt, vegansk. Greek style yoghurt. Ja. Jag köpte 3 förpackningar med mjölk. Inte konstigt att den här påsen var astung. Snabbmakaroner. Fusilli. 2 stycken penne. Jag köpte 2 sådana här påsar med 2 kilo rosmiris. 1 förpackning med stora vita bönor. Bulgur. Jag köpte 2 förpackningar med 1 kilo
spaghetti. Nu kommer vi till de roliga grönsakerna, eller jag tycker det är roligast i alla fall. Jag köpte en sån här mynta. Alltså det luktar så gott. Jag köpte 2 förpackningar med pak choi. Jag ska visa senare så här med alla grönsakerna hur jag får dem att liksom hålla en månad. För att det är ganska självklart, om man bara låter dem vara så här så kommer de inte hålla hela månaden ut. Men jag ska skära upp, frysa in lite sånt här. Jag visar er sen. Även typ så här pak choi. Man kan skära av och sätta den här lilla roten i vatten. Vänta tills de har fått rötter igen och sen kan man faktiskt plantera ut dem och då växer det en ny pak choi planta. Så kan man ju skörda lite blad i taget, så har man ju en planta liksom i flera månader. Jag köpte morötter, sen så köpte jag 2 stycken blomkålshuvuden. Jag köpte 2 stycken broccoli, alltså så här färsk broccoli tycker jag är jättesvårt i affären. För alltså de är alla är alltid mögliga. Alltså jag stod där hur länge som helst och försökte hitta 2 stycken som inte hade mögel på sig. Sista påsen nu med grönsaker. Jag köpte 4 stycken zucchinis. Alltså jag brukar inte så här handla så här mycket grönsaker i lösvikt, så jag brukar aldrig behöva ta påsar, utan jag brukar kunna ta det i handen, lägga på vågen och sen lägga ner dem löst i en påse. Så jag har inga så här återanvändbara påsar, men jag tänker att jag ska fixa det sen. Jag ska köpa tyg second hand och sy egna påsar, men än så länge så ska jag ta sådana här i affären. Men de här kan man ju återanvända flera gånger, så jag ska bara ha med dem nästa gång jag handlar. Men jag köpte en jävla massa gul lök. Jag köpte champinjoner. Det är lite svårt att se. Ska jag ta upp en? Jag köpte massa sötpotatis. Och sen så köpte jag 5 stycken paprikor. Det är allt jag har handlat för kommande månad. Detta ska hålla oss hela månaden. Vi fortsätter in i köket och så ska jag visa hur jag liksom kommer göra med allting. Detta är ju också kylvaror, men de här behöver inte stå kylt, utan de står ju alltså ute vanligt i affären. Sen det här, dessa ska jag dela upp i påsar. Det bästa hade egentligen varit om jag hade haft antingen påsar eller, vad heter det? Eller lådor som jag hade kunnat återanvända till och lägga osten i frysen. Jag har tyvärr inte det, så jag får använda plastpåsar. Sorry, sorry. Och nu när jag ska dela upp osten, så försöker jag liksom tänka hur många ostskivor jag använder typ på en vecka. Så typ så här 8 skivor. Så här är alla påsar med osten. Vår frys är ganska proppfull just nu. Men så... Sen så har vi de här varorna. Jag ska bara se hur länge salladshosten håller. Fram till den 57, okej, det är lugnt. För jag tänkte lite så, ska jag frysa den? Men frågan är om det blir bra. Men det behöver jag inte, den kan lägga i kylskåpet för den håller. Sen en vecka så ska jag göra taco pie. Ja, det får bli lite mindre än vad jag tänkt eftersom jag inte har så mycket kött. Köttet och den här osten är till taco pieen, så det fryser jag in. Jag ska göra spaghetti med köttfärssås. Och då är det här helt klart alldeles för lite kött. För att jag ska ju göra till 7 dagar. Där kanske vi kommer få köpa lite mer. Eller så får jag blanda ut det med någonting. Sen det sista jag ska frysa ner är tofun. Och det fungerar alldeles utmärkt att frysa ner. Jag har gjort det jättemånga gånger. Så en tofupaket ska jag ha nu den här veckan, och sen den här ska jag ha om typ 3 veckor, så den får frysas ner. Då kör vi alla grönsakerna, för att det behövs lite planering bakom det hela. Så om vi börjar med myntan då, jag tänker att jag tar av ganska många blad för att den ser inte helt ut att må 100%. Hackar upp och fryser in, och sen så planterar jag om denna där ute. Jag kommer plantera den sen här i den här. Och den ska ju sitta
här. Så får den växa till sig där. Om vi då går över till pak choien, som jag sa innan, så kan vi skära upp dem och spara rötterna. Jag kommer äta pak choi den här veckan. De här två kommer jag inte frysa in. Men de här kommer jag skära upp, tvätta och frysa in. De får ligga här och torka lite så att det liksom inte blir massa frost på dem i onödan sen när jag fryser in dem. Jag köpte ju 4 zucchinis. En zucchini kommer jag låta vara som den är för att den ska jag tillaga ikväll. Resten kommer jag skiva upp och frysa in. En ska jag använda nu den här veckan. En kommer jag frysa ner. Paprikan är också någonting som jag ska ha så här vid olika tillfällen. Maten jag ska ha idag ska jag ha en paprika. Den fryser vi inte in. Sen de andra tre skär jag upp och fryser in var för sig. Sen så har vi ju blomkålshuvudena och jag kommer göra samma sak med dessa. Bara skära upp, skölja av och frysa in. Morötterna som jag köpt har jag så här skurit upp i så här snacksbitar. Lagt i burkar och fyllt upp med vatten. För att om man gör på det här sättet så ska morötterna hålla sig fräscha längre. Så det är bara till att sätta in dem i kylskåpet. När man kör på så här mycket grönsaker och liksom skär upp och sånt så blir det ju väldigt mycket kvar. Men det här behöver man ju liksom inte slänga. Antingen lägg i kompost som senare kan bli ny jord eller näring. Eller koka. Lås sjuda i typ en timme, 2 timmar i vatten. Så blir det buljong eller fond eller vad man nu vill kalla det. Det tänkte jag att jag ska göra. Så här ser det ut mitt köksbord nu. Allting som jag har hackat upp och så här lagt i påsar har vi här. Jag väntar bara på att det här ska torka lite mer. Men jag ska lägga det andra i påsar också och frysa in. Jag måste bara möblera om lite i frysen för den är full just nu. Men det är ganska mycket som kan... Där ligger en del tomma förpackningar som vi inte har orkat slänga. Sen så har jag lagt potatisen och löken här för att det klarar ju sig bra. Jag har fortfarande massa här ute som jag inte har packat upp än. Men liksom det som är kvar nu är ju... Bara så här skafferivaror. Så det ska jag bara försöka få plats med. Jag vet att många personer tycker det är jätteonödigt att förvara saker som redan kommer i en förpackning i nya förpackningar. Men jag skulle verkligen rekommendera det. För den dagen man råkar ut för ohyra i sitt skafferi, det är den dagen man lär sig, om man säger så. Det hände faktiskt oss här. Jag kommer inte ihåg vad det var för någonting. Alltså jag är inte bra på namn när det kommer till ohyra i skafferiet. Men det kom från en mjölpåse tror jag. Och när det väl händer, alltså det sprider sig så snabbt. Allting som liksom inte är tätt förslutet i typ en glasburk kommer drabbas. Det är jävligt tråkigt att ha ett fullt skafferi och det är liksom bra varor som man hade kunnat använda och kunnat äta. Och så blir det förstört om man behöver slänga hela sitt skafferi och köpa nytt. Det är jävligt tråkigt. Och när det hände oss så hade vi ju det mesta i sådana här glasburkar. Så det hände ju ingenting med det som
var i en sån här bok. Men allting som inte var i det var ju sönderätet och där var djur i och jätteäckligt, så vi fick ju slänga allt det. Men som tur så var det inte så jättemycket eftersom vi förvarar mycket i glasburkar. Emma, du kan ju inte sätta dig i patchojen. Hallå. Nu är det katt hår i alla grönsakerna. Sluta pilla på honom. Det som återstår nu för mig är bara att jag ska försöka pressa in alla skafferivarorna i skafferiet. Alltså vi har inte så jättemycket förvaring i köket. Jag har tänkt senare att jag typ ska köpa några köksdelar från Ikea och typ bygga som en liten köksö. För att vi behöver lite mer förvaring, för att jag tycker inte om när det liksom är fullproppat och när man öppnar ett skåp så ramlar allt ut på en. Det var allt för min storhandling. Jag kommer faktiskt göra lite mer matrelaterat content här på kanalen. Jag har tänkt att en gång i veckan så kommer jag spela in när jag gör maten för den veckan. Och då kommer ni ju även få se vad jag gör med den här maten som jag har köpt. Så förhoppningsvis så kommer det komma en sån video i veckan. Så glöm inte att prenumerera så att ni inte missar det. För att det kan ju vara lite hjälpsamt att både få se vad som inhandlas och sen vad man kan göra med det. Men ja, jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hej då!